Varför sjunker kvinnans fertilitet i takt med åldern? En kvinna föds med ungefär 1-2 miljoner ägg. Och fler än så får hon inte. I takt med att hon blir äldre minskar antalet ägg och kvaliteten försämras. Vid puberteten finns endast hälften av äggen kvar. Och i 30-årsåldern börjar fertiliteten att sjunka. Varje månad en frisk 30-årig kvinna försöker bli gravid har hon 20% möjlighet att lyckas. Men vid 40 har hon mindre än 5% möjlighet per cykel. Detta innebär dock inte att alla borde bilda familj redan i 20-årsåldern. Det går att bli gravid senare i livet. Men det är viktigt att vara medveten om att möjligheten att lyckas minskar med åldern, även om man genomgår en IVF-behandling. Om du tror att du vill ha barn en dag men inte känner dig riktigt redo ännu, borde du kanske överväga att testa din fertilitet. Det finns också fertilitetsbevarande alternativ som kan förbättra chanserna att bli gravid senare i livet. Se till att du har koll på all fakta och alla möjligheter.